I kvällens sändning. Skarpa reaktioner mot Ryssland efter erkännandet av utbrytarrepublikerna. Miljardförlust för SAS. Nu måste flygbolaget spara ännu mer. Och låga betyg från grundskolan behöver inte betyda att man misslyckas i gymnasiet. Men det gäller att välja rätt program. Mycket roligare. Man har en mycket mer positiv bild av skolan. Man vet att man måste läsa teori, men man vet också att man kommer komma ut hit. Välkomna till Rapport. Ja, Rysslands erkännande av de båda utbrytarrepublikerna i östra Ukraina, Luhansk och Donetsk, har mötts av hård kritik från omvärlden och utökade sanktioner mot Ryssland. Bland annat så stoppas gasledningen Nord Stream 2 tills vidare. Men vi börjar i Ukrainas huvudstad Kiev och reaktionerna därifrån. Det här är självständighetstorget i centrala Kiev, alltså det som är själva symbolen för Ukrainas kamp för att skapa ett oberoende eget land fristående från Ryssland. Och beskedet som kom då igår ifrån Kreml och Putin att nu ska de erkänna de så kallade folkrepublikerna Donetsk och Luhansk som självständiga stater. Det är ju väldigt, väldigt dåliga nyheter för Ukrainas försök att bli oberoende och självständigt. Jag vill och jag är övertygad om vår nasi ukrainska armé att den inte допустить просунутися sig далі, ніж вони є зараз. Кстати, вы оптимист? Так, я більше реаліст і бачу, наскільки потужнішою стала армія українська зараз, ніж була в 2014 році. Тому нам нічого боятися, і ми впевнені в своїх захисниках. Alltså man kan inte riktigt tro att det är krig här i Ukraina. Inte bara här i Kiev, utan överallt där jag har varit de senaste två månaderna runt om i Ukraina så är det lugnt och stilla. Folk vet att det kan bli besvärligt, men de är fast beslutna att försvara sitt land mot Ryssland. У меня некуда отступать. Это он пришел ко мне, не я к нему. Поэтому если он будет еще ближе, я возьму оружие, пойду встречать его. Да, будете? Буду. Да. Буду. Och då finns Bert Sundström med från Kiev. Ja, Bert, med gårdagens besked från Ryssland så uttrycks det nu som att Putin skriver om historien. Vad menar man med det? Ja, man menar att nu kommer säkerhetsläget i hela Europa att förändras. Och någon sorts grund för det är ju då att han inte erkänner att Ukraina ens finns som land. Och det här är ju en oerhört dramatisk utveckling. Det gäller väl kanske också, tror jag, Belarus och så. Men så att det här är... Ryssland försöker säga att nu finns det bara... Ja, men nästan bara Ryssland och USA i världen som bestämmer. Mm. Och vad händer nu? Ja, nu händer det att, skulle jag tro då, att det blir lite paus i stridigheter och i retorik. För nu har ju då Ryssland fått officiellt då kontroll över de här områdena som Luhansk och Donetsk, som de ju redan har kontrollerat i 8 år. Och då kanske det är så att då behöver man liksom konsolidera den här ställningen och känna att nu har vi det här under kontroll. Och sen får vi väl se då med de här beskeden som kommer från Putin och andra nu om att de inte bara erkänner de territorier som separatisterna och Ryssland de facto kontrollerar, utan att de vill också ha hela länen Luhansk och Donetsk i Ukraina. Och det skulle ju då betyda ett ännu större krig som jag gissar kanske kan komma, men inte idag, men kanske om en vecka. Mm. Tack så länge, Bert. Vi ska återkomma till dig om en stund. Men först den rysk-tyska gasledningen Nord Stream 2. Den stoppas alltså nu tills vidare som en följd av Rysslands agerande. Och fler sanktioner mot Ryssland har lagts fram. Die Lage ist heute eine grundlegend andere. Und deshalb müssen wir angesichts der jüngsten Entwicklung diese Lage auch neu bewerten, übrigens auch im Hinblick auf Nord Stream 2.
Kranarna på nya ryska gasledningen förblir stängda. Tyska regeringen drar tillbaka ett protokoll, vilket hindrar rören från att tas i bruk, åtminstone tillfälligt. Dagen efter att Ryssland ännu en gång tagit i anspråk land som tillhör Ukraina varvas omvärldens skarpa fördömanden med annonser om hur Ryssland nu ska straffas ekonomiskt. Ifrån EU, USA, Japan, Storbritannien. Today the UK is sanctioning the following five Russian banks. Rossiya, IS Bank, General Bank, Promzias Bank and the Black Sea Bank. Alla lovar dem att vrida om tumskruvarna i flera steg mot ryssar och ryska företag som är inblandade i vad NATO-chefen kallar en sedan länge pågående invasion. Russia has already invaded Ukraine. Since 2014 there have been Russian military units, forces in Donbas, in Donetsk and Luhansk. So what we see now is that a country which is already invaded is suffering further invasion. Och utrikesminister Ann Linde, som deltog i krismötet med EUs utrikesminister idag, välkomnade tyska beskedet om att stoppa Nord Stream 2 tills vidare. Det är en väldigt, väldigt stark och bra signal. Jag tycker det är väldigt starkt gjort av Tyskland och Scholz att ta detta beslut. För givetvis är det stora uppoffringar i Tyskland. Både när det gäller energimöjligheterna i Tyskland, men också risk för ekonomiska konsekvenser. Då har vi med oss vår Europakorrespondent David Boati. Ja, David, för en stund sedan gav EU besked om sanktioner mot Ryssland. Vad handlar de om? Ja, syftet är ju att straffa Ryssland och försöka avskräcka från ytterligare aggression. Och därför så tar man inte till med hela storsläggan med sanktioner som fanns förberedda, utan sparar en del krut för att ha något kvar att hota och förhandla med. Men EUs utrikeschef sa ändå här i eftermiddags att det här kommer göra mycket ont för Ryssland. Det handlar om sanktioner mot privatpersoner som har varit inblandade i det här beslutet då att erkänna de här två republikerna, och också mot ryska banker som finansierar rysk militär. Och man kan konstatera att EUs enighet står fast. Det här beslutet fattades enhälligt här i Paris idag, där utrikesministrarna har träffats. Även om det säkert var en hel del diskussioner, därför att det handlar ju inte, i alla fall inte än så länge, om en fullskalig invasion. Eller i alla fall den svenska statsministern och utrikesministern vill inte använda det ordet idag. Så det, man visste inte riktigt var ska man lägga gränsen. Ska man ta i med allt som vissa ville, eller andra som har mer ekonomiska förbindelser med Ryssland och kanske tätare band på andra sätt ville ta det lite lugnare. Det blev en kompromiss. Man tar sanktionerna så här stegvis. Och jag tror att många gjorde idag bedömningen att det var väldigt viktigt att behålla just den här enigheten som en tydlig signal mot Ryssland. Mm. Tack David, med oss från Paris alltså. Och då så ska vi återvända till Ukrainas huvudstad Kiev igen. Och Bert Sundström. Bert, hur reagerar Ryssland på alla besked om sanktioner som kommer nu? Ja, med någon sorts nästan nonchalans eller förakt. Man säger att det här kommer inte att beröra oss. Vi har varit utsatta för sanktioner i 8 års tid. Det har inte gjort oss illa, och det här kommer inte att göra så mycket värre heller. För att det där är ju inte riktigt sant. Rysslands ekonomiska tillväxt har varit närmast noll sedan de invaderade Ukraina 2014. Så att det här kommer att svida, fast det vill de ju inte säga eller erkänna officiellt. Tack Bert, med från Ukrainas huvudstad Kiev alltså. Sverige kommer inom kort att delta i en militärövning i Östersjöområdet, meddelade försvarsminister Peter Hultqvist idag. Övningen hålls av de 10 medlemmarna i försvarssamarbetet Joint Expeditionary Force. Och utvecklingen i Ukraina har enligt Hultqvist gjort att övningen blivit mer angelägen. Nu kommer det att genomföras en övning som handlar om friheten till navigering i Östersjöområdet. Den kommer att ske inom kort. Det är en väldigt viktig markering. Men vi har också planerat fler övningar framöver. Det här är också en styrka som kan användas snabbt i en krissituation.
Kommer det att bli några synliga förändringar i den svenska beredskapen på grund av det här? Jag tror att det blir tydliga förändringar i form av tidigare läggningar av sånt som redan är beslutat. Och när det gäller beredskapsanpassningar så är det någonting som återkommande förekommer. Och samtliga svenska riksdagspartier fördömer Rysslands agerande. Regeringen ser nu över hur Sverige kan öka sitt stöd till Ukraina. Och flera oppositionspartier vill att Sverige också ska bistå med vapen. Det är ytterligare en kränkning av Ukrainas suveränitet och territoriella integritet. Och Sverige fördömer kraftfullt Rysslands agerande. Sverige står nu enigt med EU kring samtliga sanktioner. 20 miljoner extra ska skickas till Röda Korset i Ukraina och regeringen ska nu undersöka hur Sverige kan bistå Ukraina ytterligare framöver. Vi tittar ju på vad ytterligare åtgärder vi kan göra från svensk sida för att stötta Ukraina i det här läget. Redan nu så har vi till exempel stöd i form av sjukvårdsinsatser och minröjning. Det är någonting som Sverige är väldigt duktiga på. Vad tycker du att Sverige ska göra idag då? Två saker. För första att vi ska vara medverka till en så samlad och enig sanktion som möjligt från EUs sida. Och det andra är att Sverige borde lyssna på den ukrainska förfrågan om stöd från Sverige. Och att vi bidrar även med defensiva vapen så att ukrainarna får en bättre chans att försvara sig själva. Regeringen bör ju för det första uttala en tydlig vilja och en signal både till oppositionen och till Försvarsmakten om att vi bör inventera våra lager, våra förmågor, våra resurser att exportera eller låna ut försvarsmateriel. Även Liberalerna och Kristdemokraterna vill ge bistånd med vapen till Ukraina. Centerpartiet är öppet för detta om Ukraina begär det. Regeringen nämner inga sådana tankar idag medan Miljöpartiet och Vänsterpartiet motsätter sig vapenstöd. Det går ju mot svensk rätt i så fall. Och det som vi behöver se till nu är vilka behov har Ukraina för att vi ska kunna deeskalera situationen. Och intresset för att gå med i hemvärnet är just nu rekordstort. Och enligt rikshemvärnschefen är det troligen det allvarliga säkerhetspolitiska läget som ligger bakom. Vid ordnas hemvärnsberedskap ska hemvärnsförbanden inom 6 timmar ha en initial förmåga att lösa huvuduppgiften och inom 24 timmar full förmåga. En styrka över hela landet som ska vara snabbt på plats. Och det handlar just om att skapa förutsättningar. För det är ju just som vi säger, kopplat till flygbaser, marinbaser, att faktiskt det ska funka och kunna leverera effekt. Hemvärnet är nu en del av Försvarsmakten och är lite mindre än hälften av Sveriges insatssoldater. Intresset för att vara med i hemvärnet ökar i kristider med konflikter i vår närhet. Vi kan ju se här att bara under januari till exempel så har vi ju nästan 1000 ansökningar. Och det här är, vi har aldrig haft ett sånt tryck i det här. Och jag tror verkligen just att omvärldsläget påverkar den här biten. Hemvärnet idag består av cirka 20 000 frivilliga män och kvinnor fördelade på 40 bataljoner från Kiruna i norr till Malmö i söder. Sverige är indelat i 5 militärregioner där även hemvärnet ingår. Norra, mellersta, västra, södra och P18 Gotland. Förut så var det ju kanske en förstärkningsresurs. Idag är det ju en avgörande resurs av Försvarsmakten, som sagt nästan 50%. Halt! En som sökt sig till hemvärnet är Lenny Hallgren som arbetar som chef inom Västerås stad. Jag valde att gå med i hemvärnet för att jag ville bidra med min kompetens i kris och krig. Om det krävs så kan vi också på frivillig basis anställa in hemvärnssoldaterna för att lösa uppgifter som nu har skett ute på Gotland och andra militärregioner kopplat till den händelseutveckling som har varit i vårt närområde. Vi behöver bli fler. Vi har uppgiften att bli 25 000 här. Så att vi ser otroligt positivt på det här tillflödet, det intresse som ökar nu det här. För vi behöver också utöka vårt numerär inom de här 40 bataljonerna. Flygbolaget SAS gör en förlust på 2,6 miljarder kronor för det senaste kvartalet. Och nu meddelar ledningen att man måste spara. Bolagets kostnader ska sänkas med 7,5 miljarder om året.
Coronapandemin har satt press på hela flygbranschen de senaste åren. Och affärsresenärerna som länge varit så viktiga för SAS, de väljer allt oftare digitala möten istället för att resa. För det senaste kvartalet så gör SAS en förlust på 2,6 miljarder kronor. Ändå så låter VD optimistisk. It feels different. We do definitely see that the summer is looking positive and we expect to fly 80 or maybe even more percent of our capacity in this summer. Ja, intäkterna de är visserligen på väg upp, men kostnaderna är fortfarande allt för höga och nu lanserar bolaget ett stort sparpaket. Tidigare har man pratat om 4 miljarder, men nu ska hela 7,5 miljarder sparas årligen. Men det blir svårt det här. Det kräver att man tar en dans med medarbetarna. Och det har vi tidigare sett, det har varit svårt. Här får vi svart på vitt återigen då, att ledningen väljer att gå den vägen och väljer att ignorera ingångna tidigare avtal, ignorera lagstiftning. Och vi har därför flertalet konflikter på väg in i domstol. Dessutom så behövs mer kapital. We do need new capital, but we first need to make sure that in that sense the house is in order. So how much new capital do you need? Yeah, that is really early days. We are of course in conversations with our major shareholders. I think we will have news and more to share with you probably in April. Vad säger då svenska staten som är en av huvudägarna om att skjuta till mer pengar? Näringsministern ställer inte upp på intervju idag, men skriver till SVT. Vi kommer nu ta in både finansiell och legal rådgivning i den omfattande analys som behöver göras. Och det kommer ta tid att analysera detta. Ja, Kristina Lagerström, nu säger SAS att de behöver mer pengar igen. Kommer de få det? Ja, det får vi se. Men det är helt klart mycket svårare att försvara och skjuta in pengar i det här nu för till exempel svenska staten än det har varit någon gång tidigare, tror jag. För att tidigare så har det ju handlat om tillväxt och jobb. Exportföretagen behöver SAS. Nu är ju inte affärsresenärerna kvar. 4 av 5 SAS-resenärer kommer att vara fritidsresenärer framöver. De ska flyga 500 flighter i veckan från Skandinavien till Sydeuropa i sommar. Och det är klart att den här typen av turistflyg kanske inte är lika självklart att staten ska satsa pengar på. Inte minst ur klimatsynpunkt som det ser ut nu också. Och samtidigt pågår det ett storbråk får man väl säga med facket. Hur ska SAS reda ut det här? Ja, det blir ju inte lätt. Det är jättesvårt för dem alltså att tjäna pengar på turistflyg när man är ett bolag som SAS. Men det de gör nu med den här totala omorganisationen, nya bolag de ska bemanna med och sådär, det är krig nu med vissa av facken, så att det är absolut inte säkert att de reder ut det här. Men det är inte så att de liksom kommer att gå i konkurs i vår, om man tittar på hur siffrorna ser ut nu i alla fall. Tack Kristina. Så ska det handla om den pågående kampanjen mot den svenska socialtjänsten som ju bland annat beskylls för att kidnappa barn. Redan innan kampanjen drog igång så fanns det en utbredd rädsla mot socialtjänsten bland vissa föräldrar. Vi ska till Göteborgsförorten Angered. Mesta av familjen, de kommer inte från ett annat land. De kan inte regler eller systemet. Vi jobbar som en bro mellan familjerna och samhället, svenska samhället. I Lövgärdet i Angered har föreningen Tidigt föräldrastöds kulturtolkar länge mött föräldrar som är oroliga att barnen ska omhändertas. Och föräldrar som tror att barns rättigheter i Sverige innebär att man knappt får sätta gränser. Inte alla föräldrar vet att de har rätt att säga nej. Barnen de hotar och säger att jag kommer att anmäla polisen. Det är så många föräldrar som är nya i Sverige som är väldigt rädda. Och de kanske inte heller vågar berätta om de har problem med sin barnuppfostran eller om barnet har problem. Här i Lövgärdet arbetar socialtjänsten aktivt för att minska oron och få föräldrar att själva våga söka stöd i tid. Och det gör man genom en modell där man bland annat samverkar med skola och med kulturtolkarna. Vi uppsöker upp folk innan de är aktuella på socialtjänsten. Kan det också handla om en befogad oro, att man faktiskt har upplevt brister? Alltså, frågan är så här, kan socialtjänsten bli bättre på att möta föräldrar och informera föräldrar och möta föräldrar i kris? Alltid. Nyckeln i samarbetet är kulturtolkarna som pappan Sarkis Kasarian besöker för att få hjälp och fylla i blanketter. Han känner sig inte orolig för socialtjänsten. Socialtjänsten.
ما عاملين الأهل شيل الأولاد السوشيال ما بيجي بياخذون عبس. Men han känner igen bilden av barns inflytande i Sverige. Mitt land, föräldrar de bestämmer. Men här, barnen de bestämmer. Nu när det pågår en kampanj mot LVU ser kulturtolkarna en risk att förtroendet för myndigheter minskar ytterligare. Ja, vi vill inte nå tillbaka en steg bak. Det är mycket negativt med de här falska ryktena. Det enda positiva som skulle kunna komma ut av det, det kanske är att man blir mer uppmärksam på vad den här rädslan gör med familjerna som vi har sett de här skadliga följderna. Elever som går ut grundskolan med låga betyg har goda chanser att klara gymnasiet om de väljer ett yrkesförberedande program. Om eleven däremot väljer ett högskoleförberedande program, ja, då är risken att misslyckas större. Det visar en ny rapport från Skolverket. Är det stora eller små, vad tror vi? Små eller? Ja. Jo, det var jobbigt med att skriva och sånt i svenska och engelska. Det har blivit lite lättare nu. Min förra skola var lite mer hård på sådana saker. Dennis Aro och hans klasskompisar gick ut högstadiet i somras och pluggar nu till elektriker på ett yrkesgymnasium i Sigtuna. Det blir lättare för mig och jag kan få ut lite mer energi och sånt som jag inte kunde fått innan. Att ha svårt i skolan i högstadiet behöver inte betyda att det kommer gå dåligt i gymnasiet. En ny rapport från Skolverket visar att mycket handlar om vilken gymnasieinriktning eleven väljer. Av de elever som gick ut grundskolan med E eller D i betyg och sedan började på ett högskoleförberedande program så tog hälften en gymnasieexamen. Men av de som började på ett yrkesförberedande program så klarade 3 av 4 gymnasiestudierna. Yrkesprogrammen leder till arbete, de är viktiga, det behövs många och vi måste skapa lite bättre rykte helt enkelt. Vad är det som gör då att elever med svagare betyg lockas in i högskoleförberedande program? Man tror att det är bättre, man tror att man ska hålla alla dörrar öppna för framtiden och man kanske lyssnar på sina föräldrar som inte är helt insatta i hur krävande gymnasieprogrammen är. Jag tror att kommer de hit och visar att jag kan. Alla kanske inte är jätteduktiga att skruva och spika eller vad det nu kan vara. Men efter ett tag när man har lärt sig, då byggs självförtroendet upp. Och jag ser det på eleverna som kommer hit. Jag trivs väldigt bra skulle jag säga. Istället för att tappa intresset och bli trött på skolan och så hjälper det att hålla intresset. Jag ångrar inte. Det sägs att våren har kommit i söder, men snöandet fortsätter ändå. Per-Erik? Ja, Kung Bore har inte gett upp, det kan man ju säga, utan den fortsätter att komma in med en hel del snö här över landet och det är kopplat till ett lågtryck som kommer in västerifrån. Det är ett par stycken faktiskt som har rörat upp sig på kö, men ett första med ganska mycket snöfall och det blir ett par centimeter som kommer falla över Götaland och troligtvis så blir det då risk för en del problem i området kring Göteborg här under kvällen. Annars bakom här söder om så har vi ett högtryck som ger ganska klart väder på många håll över delar av kontinenten. Men vi har ytterligare nederbördsområden som passerar in över Storbritannien och kommer att leta sig in till oss här under torsdagsdygnet. Just nu då så har vi det här nederbördsområdet som kommer in västerifrån ganska snabbt så viker av ner mot sydost. Det finns också en del som drar längre norrut men det är bara lite lättare snöfall. Det kommer göra är framförallt att dämpa kylan uppe i de nordligaste delarna av Norrland där temperaturerna har varit ner mot en 15-25 minusgrader, lite mer lokalt 30 minusgrader. Men nu blir det då lite högre temperaturer under morgondagen. Snöfallet som då berör Götaland här under natten morgontimmarna drar bort mot Östersjön. Det kommer att bli ganska vackert väder i en stor del av landet. Goda solchanser upp mot en 6-7 plusgrader i söder och som ni ser ett par minusgrader i den norra delen. Men så har vi då ett nytt nederbördsområde, lågtryck som kommer in västerifrån. Till en början så är det regn i söder, snöfall i den norra delen av landet men det är kallare luft som sveper in bakom. Så att troligtvis är det så här att framåt natten mot fredag så kommer det att utvecklas ett lågtryck över Götaland och det kommer att bildas en del snö eller blötsnö som fortsätter att röra sig mot sydost men alltså det blir alltså snö återigen här natten mot fredag. I norr efter snöfallet återigen en vacker dag att se fram emot här under torsdag, Fredrik. Tack för det, Per-Erik.
Rapport ser du igen 23 och 25. Nu så lämnar vi över till kollegorna på våra lokala stationer och önskar en trevlig kväll.